Stjärnupplägg. Andra året i Eko Örebro nu. Hur känns det? Tråkig fråga kanske, men hur känns det? Ligger sist. Ja, men det känns bra just nu faktiskt. Vi hade en riktigt tuff match mot Jämtland här i tisdags då, så vi vann. Så vi känner att vi är på gång. Så idag är riktigt slutspelsmatch för oss, men vi kämpar ju för varenda match och varenda vinst just nu. Så, det kommer ner till slutet upp säsongen och vi känner att vi håller på att bygga laget och det känns bra faktiskt. Om ni inte lyckas starta slutspel, hur kommer det kännas? Ja, det tänker vi inte ens på just nu. Men, just nu bygger vi David och sen så klart får vi se vart vi hamnar. Men det enda mål vi har just nu, det är sådana ikväll. Det ligger sist i tabellen, men du ligger tvåa i assistligan med 5,6 assist per match. Du har alltid varit en bra assisterare, eller hur? Ja, det är lätt när man spelar med bra spelare. De hjälps åt, så jag menar, det har alltid varit lätt att få assist när man har så bra skyttare och spelare som jag. Är någon spelare i laget som du gillar att passa lite extra sådär? Ja, de som sätter bollen. Det är alltid kul att passa dem som väl gör poäng. Så det är de då. Henry Fleck, lycka till nu. Tack så mycket.